Jag har en allvarlig sak att ta upp. Och det riktar mig till en viss person. Och jag vet inte riktigt vad du heter. Men jag skulle vilja fråga dig en sak. För nu är det så här att nu har jag varit och tankat bilen. Och för att ta mig dit så är det 8 kilometer. Och vägen är så kurvig så att hade jag varit ensam på vägen hade jag kört rally. Det tycker jag är jättekul. Men det är ju andra som är ute på vägen som måste ta hänsyn. Om man hade gjort den här vägen rak istället så tror jag vägen till Gottröra hade varit ungefär hälften. Så därför så vill jag fråga dig. Varför har du gjort alla vägar så krokiga? Finns ingen anledning. Ligger inga hus. Finns ingenting. Finns inga berg. Ingenting. Och jag får ligga och växla hela tiden. Och jag kan inte ta en tupplur eller någonting. Utan jag måste svänga och ratta i dessa evinnerliga kurvor hela tiden. Jag vill ta ett snack med dig. Jag vill att du hör av dig till mig och förklarar. Varför har du gjort vägar på landet så fruktansvärt kurviga? Ja, det är det jag menar. Jag känner mig lite kränkt faktiskt. Ja.